En person fick föras till Falu lastbilsen. Och så till vargen, för idag drar jakten igång. Och nu har Naturvårdsverket beslutat att utöka jakten från 2 till 3 revir i Dalarna. Förutom jakt i reviren Fulufjället och Kloten blir det också jakt i Våmådalen-reviret i Älvdalen-Mora-Orsa-trakten. Här i Dalarna får max 6 vargar skjutas och jakten pågår till och med den 15 februari. Samtidigt fortsätter EU-kommissionen att kritisera den svenska vargpolitiken. Det kan du höra och läsa mer om på sverigesradio.se/dalarna. Sol idag. Det är vi som är vargen, vi vet var du bor. Vi kommer åt med jävla tjänsten. Det är vi som är vargen, vi vet var du bor. Vi kommer åt med jävla tjänsten. Det är vi som är vargen, vi vet var du bor. Vi kommer åt med jävla tjänsten. Det är vi som är vargen, vi vet var du bor. Vi kommer åt med jävla tjänsten. När det ska vara jävligt klart för du som vaknar med kalp i med matpannan, kanske ett uttryck som du kan förstå. Och du ska veta att längst bak i rättssalen sitter vi och registrerar dina anledsdrag. Du anklagar för brott som inte ens förtjänar mitt förakt. Ditt hjärta är dött, din kuk är liten, så ska du släpa sig, skiten förnedras. För dina brott, dagen kommer då ingen kan rädda dig. Du är inte unik, inte kungen i djungeln. Du är inte Travis Bickle eller taxi driver. Och skogen, skogen är jävligt vild, ska du veta. Yeah, the hunters are here, straight killing machines. The problem with the licensed wolf hunting in Sweden is it's illegal, according to several organizations worldwide. And it's a red-listed species. The Swedish wolves are red-listed. And the reason for the hunting is they want to get control over the inbreeding, which is bullshit, because they only shoot the genetically important ones. So this is a problem. That's why we're out here patrolling today. We're going to keep patrolling these areas. And, I mean, this is just the reason for the Swedish government and other authorities to lick the ass of the wolf. That's all. The hunters are lobbyists, and they win. It's fucked up. Vi är vargen, vi vet var du bor. Vi kommer åt det gälla tjänsten. Vi är vargen, vi ska ta dina barn. Vi kommer visa dem vem du egentligen är. Vi är vargen, vi vet var du bor. Vi kommer åt det gälla tjänsten. Vi är vargen, vi ska ta dina barn. Vi kommer visa dem vem. To my face that I can label you, I kill it till you're captured and charged. So I start laughing so hard, and then I'm strangling y'all. This ain't no sanity call. You will get fucked up and buried, you effing retards. I'm usually calm, but you got me angry with y'all. I put you in a box with the ones who had sex with a dog. Rifles down, time to smash you now. Put your hands up and hand over the keys to your SUV, because we come after you like assassins and squads. And we will have a laugh or two when the spectacle's gone. And we will have our way with your cancerous balls. Trigger figure me, grind a look at that vanishing arm. I bet you find this a staggering charge, but it's the same persecutions based on illusions you happily follow. And I bet you recall how we now leave the scene looking like a scavenger brawl. Du frossar i din fyrfärgsorg i blod på Facebook, stoltserar med din bestialitet. Rituell död för att hylla din egen överlägsenhet, så vek att du inte ens förstår verkligheten som ljus och mörker. Ska vi statuera exempel? Ditt huvud på en stör kanske kan indikera exakt vad fan det är du gör. För varje ögonblick du vilar på din kudde med en varm groggy känsla på självöppet.